I tisdags kom nyheten att Europaparlamentarikern och Centerpartiets andre vice ordförande Fredrik Federley levt tillsammans med en dömd pedofil. Den här mannen ska ha varit villkorligt frigiven och gjort sig skyldig till en rad grova brott. Med mig idag har jag Emmy och Rebecka. Vad säger ni, vad är det för brott han har begått? Den här mannen har ju då gjort sig skyldig till 22 fall av grovt våldtäkt mot barn. Det handlar alltså om en sexåring och en nioåring och han dömdes till nio års fängelse för detta. Och är det rimligt att en person som gjort sig skyldig till 22 fall av grov våldtäkt mot barn släpps i förtid när det finns stor risk för återfall? Det finns absolut ingenting rimligt med det överhuvudtaget. Detta är en person som har orsakat små barn men för livet och traumatiserat dessa stackars barnen. Det finns inget straff som är högt nog för dessa typer av brott. Nej, men det är förstås helt orimligt. Han dömdes till nio års fängelse och han kom ut efter bara sex år. Och det handlar om att vi har villkorlig frigivning i Sverige där man bara behöver avtjäna två tredjedelar av sitt straff. Så ska det absolut inte se ut. Webbtidningen Stoppa pressarna var ju först ut med den här nyheten men de påstår ju att Fredrik Fedeli ska ha känt till den här sambons brottsbakgrund. Vad har ni att säga om det? Om det är så att han har känt till detta så är det skrämmande. Detta är en högt uppsatt person inom Centerpartiet. En nära medarbetare till Annie Löv. Han är också en Europaparlamentariker och har fått till viss del folkets förtroende att representera oss och stifta lagar. Jag tycker att det är skrämmande att han har uppvisat den typen av bristande ömdöme. Nej men jag håller helt med Rebecka här. Om det nu visar sig att han faktiskt kände till det här så är det fruktansvärt. Han är politiker och det här tycker jag i sådana fall visar någonting om hans värderingar. Hur har media och public service rapporterat om det här då? Nej, men jag, jag tycker inte de har rapporterat det jättebra. De har ju förstås rapporterat men det har inte varit samma ramaskri som jag hade förväntat mig faktiskt. Ja, jag tycker det är ganska tyst. Alltså någonstans är detta skandal. Alltså det är en högt uppsatt medarbetare till Annie Lööf. Var är kraven på att han ska avgå? Var är skandalen? Var är skriken? Annie Lööf skrev ju en debattartikel i Expressen om sexbrott mot barn där hon fokuserar på att polisen gör ett dåligt jobb när det kommer till de här brotten. Men eh, Annie Lööfs artikel är alltså publicerad tre dagar innan Fedley går ut med det här beskedet på Facebook. Eh, vad säger ni om det? Vad säger ni om tajmingen? Nej men jag vet ju förstås inte om det här var en slump eller om det handlar om krishantering. Thomas Gydre och den borgerliga debattören menar på att det här handlar om krishantering just på grund av tajmingen men vi vet ju förstås inte ännu vad det handlar om. Alltså någonstans så har ju de ett, ett bristande förtroende i dessa frågor efter vad som har skett och någonstans kanske de försöker skifta fokuset men mm. det är inte jag rätt person att avgöra. Avslutningsvis kommer Fredrik Fedley kunna sitta kvar med någon slags trovärdighet tror ni? Precis som jag sa så har han uppvisat ett uh, vedervärdigt omdöme när det kommer till just detta och jag tror att de inte har något som helst förtroende i dessa frågor framöver. Ja vi får se vad, vad som händer i framtiden men uh, jag instämmer med Rebecka också, vi, vi får bara se. Tack så mycket hörni båda två och tack för att ni tittade på Riks.